Bakom statistiken finns människor. Trebarnsmamman Anna Vilborg i Staffanstorp jobbade som undersköterska när hon 2007 fick en ryggskada, blev nedstämd och hamnade i en lång period av sjukskrivningar. Idag jobbar hon på en annan arbetsplats 25% och har sjukersättning resten av tiden. Väldigt många av dem som är sjukskrivna idag kommer ju från vården, vilket är ett väldigt tungt arbete. Och sen så har man ju hela familjelivet oftast att råda också, vilket många glömmer bort. Som kvinna ska man vara superwoman. Du ska klara allt. Och idag kom regeringens plan för att pressa ner den galopperande ökningen av sjukfrånvaron som slår hårdast mot kvinnor. Ett sjupunktsprogram med det övergripande målet att minska det genomsnittliga antalet sjukskrivningsdagar till 9 dagar per år 2020. Fokus ligger på bättre samarbete mellan Försäkringskassan, vården och arbetsgivarna för att få snabbare rehabilitering. Ja, det handlar bland annat om att vi behöver förstärka de tidiga insatserna och se till att människor tidigt i ett sjukfall får stöd och hjälp för att komma tillbaka till arbetsmarknaden igen. De borgerliga tycker det är bra att regeringen sätter upp ett nytt mål för att minska sjukfrånvaron, men är kritiska till att regeringen samtidigt vill slopa den bortre tidsgränsen i sjukförsäkringen. Jag är mycket bekymrad över att den slapphet man sänder ut genom att ta bort den bortre parentesen i sjukförsäkringen riskerar att leda till betydligt högre sjuktal. Vi tror inte att bara för att man blir utförsäkrad så blir man frisk. Det finns ju ingen självklar koppling mellan det. Anna Vilborg är kluven inför dagens besked från regeringen. Hon tycker det är bra med mer satsningar på rehabilitering, men ser också en risk för ökad press på de sjuka. För min del har det ju varit positivt. Men jag tror att de som är sjuka idag kommer att skuldbelägga sig ännu mer och drabbas ännu hårdare och tvingas tillbaka i ett arbetsliv innan de är redo. Ja,